då hade hon vunnit sprinten i Östersund. Och dagen efter så var det en av de häftigaste jaktstarter jag någonsin sett. Jag tror de var 7 tjejer inne och sköt sida vid sida i sista avgörande skyttet. Båda systrarna Öberg var med där. Tyvärr bommade båda den gången och blev 6 och 7 i loppet. Men Hauser gick i mål som 4 den gången. Med 4 roller. Ja. Och Röiseland var det som vann. Röiseland som var lite av jaktstartsdrottning. Och nu ger sig då Linn Persson iväg inför pappa som är här. Och ytterligare några värmlandsvänner där från gräsmarkstrakterna. Det är väl den svenska klacken som finns här under dagarna i Conti och Lahti. Och så Elvira Öberg då i den blåa västen. För att hon är den bästa U25-åkaren, Johanna Skotting, precis därefter. Och där ser ni även Hanna Öberg. Och det går så tätt här. Så det troliga är att redan när de kommer in i väggen första gången så kommer det vara en enda stor trunga. Och väldigt, väldigt många åkare. Och vi vet ju att både Hanna Öberg och Elvira Öberg har visat väldigt fin åkform här under veckan. Där ser också Anna Magnusson iväg. Hon gör det precis samtidigt som norskan Knotten. Och längst ner, nästan med nummer 59, har vi Stina Nilsson som vi ju faktiskt måste prestera här nu. Jo, men det är ju så. Det är ett tufft lag på damsidan. Och när både Mona och Tilda har gjort det bra på IBU-kuppen nu och ja, men Mona har 2 blomsterceremonier varav en pallplats, så måste Stina prestera för att få hålla sig kvar. Mm. Det är intressant att se den uttagningen som görs. Den görs väl imorgon, gissar jag, för vilka det är som får åka i Auschwitz nästa vecka. Jag vet att Peppe Femling ju var väldigt offensiv här i början av herrarnas jaktstart och åkte upp sig rätt och tog ju till slut världspoäng också, trots att han hade startnummer 60. Så det går att göra bra lopp även med höga startnummer. Arvid Dukchenko. Precis, 59 till 17 plats. Det var en rejäl upphämtning. Det tar sig några sekunder före Linn Persson, men nog känns det som att avstånd lite mindre än 7 sekunder som det var på start. Jajamän, Linn Persson är bara 3 efter nu. Hon har tagit in också på ledande Hauser. Och Elvira Öberg dunkar på ute i högerspår. Hon börjar alltså med nummer 12 på nummerlappen. Uppe som 10 nu. Då har vi tagit nästan 7 sekunder. Så kommer Hanna Öberg också. Har tagit 6 sekunder. De var väldigt bra i jaktstart båda systrarna Öberg förra säsongen. Elvira Öberg var topp 10 i samtliga 8 jaktstarter som kördes. Ja, otroligt imponerande. Både Hanna och Elvira gjorde det superbra och slutade som 2 och 3 i totalen. Elvira Öberg som nummer 2 och Hanna Öberg som nummer 3 i totala jaktstartskuppen. Exakt. Det var ju Röiseland som vann där. Precis, precis. De var ju nästan lika bra som Fantafi och Marie var på här sidan vad gäller jaktstarterna. Men Elvira Öberg var på pallen 4 gånger. 8 försök bland annat ju OS-jaktstarten. Hon är ju otroligt duktig på det här man mot man. Och som hon sa i intervjun innan, hon gillar ju det här skyttet också på vallen. När det är man utmanar kvinna mot kvinna, så att säga. Totsi har inte tagit in någonting på ledande Hauser. Det har däremot Linn Persson gjort. Och det har ju många i det här gänget gjort. Herman exempelvis startade 32 efter, nu är hon 26 efter. Och Elvira Öberg startade 40 efter, hon har tagit in 11 nu. Skottheim inte tagit in lika mycket, Hanna Öberg däremot har tagit in 11 sekunder hon också. Så de går bort, ganska väntad utveckling och de är många, många, många. Det kommer bli så trångt här inne på vallen nu så det är nästan så jag undrar, kommer de på de tidiga mattorna hinner skjuta klart innan gänget som ska in där igen, det vill säga plats 31, 32, 33 kommer och ska skjuta. Det kan bli trångt här. Vi har ju ändå nu vid 30 som passerar ute vid vägget så är det runt 1 minut, så att men då har ju samtidigt Hauser en ledning på 18. Ja, jag tror att det kommer gå bra, för det är ju, man får ju en Maduri med 30 stycken. En tajt kommer det bli. Det kommer absolut bli tajt. När de ska inlägga sig, andra ska ställa sig upp. Jag pratade faktiskt med Ingmar Arvidsson om det där i Idre, som ju är van tävlingsarrangör och tidigare generalsekreterare. Han sa det. Jag bävar för den dagen när avstånden är så små att vi faktiskt kommer vara där att åkare 31, 32, 33 hinner fram till mattan innan 2, 3, 4 har hunnit resa sig upp. Ja, och de får, om
om det nu skulle hända så får de tidsavdrag, men det förstör ju samtidigt för du får inte ryggarna. Även om du får tidsavdrag i sen så kanske du tappar någon rygg som du egentligen hade kunnat åkt med. Hoppas att inte detta behöver hända. Det blir lite spännande att se nu hur det blir på de här tidiga mattorna. Lisa Hauser, en duktig liggskytt. Nästan 90% i förra säsongen. Däremot hade Vitozzi en riktigt mörk säsong vad gäller liggande skytte förra säsongen. Men hon verkar ju nu ha fått ordning på den. Förra året var det ju flera gånger som hon sköt fem bom. Ja, 61% i ligg. Så det var en svag säsong liggmässigt för henne. Hauser bommar en. Ja, då är det någon annan som kommer ta över ledningen här. För några i det här gänget kommer skjuta fullt. Vi hoppas att det kan vara några av de svenska. Persson är igång. Vi får Elvira Öberg också. Hanna Öberg har vi inte i grafiken. Då ska vi försöka följa henne på dataskärmen här. En bom på Lin Persson. Skottheim är långsamt till skott. Elvira Öberg har tre träff. Vi tar sitt fullt. Elvira Öberg skjuter fullt. Mycket bra. Skottheim har en bom. Hanna Öberg också en, två bommen. Aj, aj, aj för Hanna Öberg. Och Hauser är inne i straffrundan. Och där kommer också Lin Persson nu. Och Elvira Öberg kommer ju vara ute topp. Vad är hon? Vitozzi går ut i ledning och Elvira går väl ut som femma här nu då? Jajamän, Elvira Öberg är uppe bäst. Men tyvärr för Hanna Öberg samma tendens för Martin Ponsiluoma. Ja, tråkig start både för henne och Johanna Skottheim. Som hade tre. Tre bom på Skottheim. Magnusson däremot ser bättre ut än så länge. Fullt bra. Ja, mycket bra. Mycket bra på Anna Magnusson. Då avancerar hon jättemycket. Det är många inne i den där straffrundan. Lin Persson ut på tionde plats med sin en straffrunda. Anna kan åka rakt fram här, slipper vika in till vänster. Och med sig fransyskan Chabot. Kommer ytterligare fransyskor där bakom. Chevalier Boucher. Och unga Rebecca Passler, italienskan som färsade med marginal igår. Här går nu då också Hanna Öberg ut. Hon skjuter ju fort Hanna Öberg. Så hon skjuter in några av de sekunder som hon sen behöver lägga i straffrundan. Stina Nilsson är också igång med sitt skjute. 3-3. 4. Bra, Stina kom igen. Sista också då. Där satt. Jajamän. 5 träff på Stina Nilsson. Mycket bra. För det gör hon som... Peppe Femling gjorde. Tittar man åktiden den här första varvet. Elvira Öberg snabbast av alla. Hanna Öberg näst snabbast av alla. Snabbast av svenskarna på sju tid är Anna Magnusson på 29,5 sekunder. Dock delad med Hanna Öberg på 29,5. Oväntat. Anna Magnusson brukar ibland ha lite svårt att hålla farten i skyttet. Och titta här. Titta här. Elvira Öberg har avancerat. Elvira Öberg är uppe som tvåa nu. Hon har tagit sig förbi tre åkare. Där uppe är det mer lättåkta partiet efter vallen. Det är bara Vitozzi som är före nu. Dorothea Wierer sköt fullt också. Emma Lander, kanadensiskan, som ju var den som Lin Persson petade bort från pallen, sköt också fullt och ligger på femte plats här. Och fransyska Julia Simon också, som kommer där bakom den här gruppen, sköt också fullt och gick från 16 till sjätte plats. Och Elvira Öberg är nu 3,2 sekunder från ledningen. Hon var, när hon startade det här loppet, 40 efter. Det är bra. Då är Vitozzi. Ja, hon har gått i kapp Vitozzi. Vi ska ner på vallen. Ja, vi ska få upp här. De har lite fullt upp här just nu. Men vi ska få se Lins serie. Ska jag visa. Vi håller på att skicka. Vi är full fart här på vallen. Du måste få ut serierna till åkarna i spåret. Exakt, ja. Precis. Så Lin såg ut ungefär så där bomma fjärde skottet där. Det var Lins serie. Så såg det ut. Och Johanna Skottheim hade tre bom. Ja, hon snurrar runt lite. Jag tror det var ingen tendens på henne. Så det var en dålig serie helt enkelt. Då. Vad jag såg i alla fall. Och Elvir hade en bra serie, ingen tendens heller. Hon hade nått två skott lite höga, men annars var det ungefär så där skulle jag säga på Elvira. Så såg det ut.
Löberg som nu är uppe i rygg på ledande Lisa Vitozzi och de är ett helt långt led där. Jag tror att vi kommer att få se Lira bara ligga med in till skytte bakom Lisa Vitozzi och ladda för nästa likskytte. En liten lucka efter Simon ner till Liam och sen kommer ju då Lin Persson här strax in på tionde plats just nu. Det är fyra svenska åkare inom minuten från spets. Vi hade Johanna Skottheim ut som 39 och Stina Nilsson som 48 efter likskyttet. Men Stina Nilsson har avancerat efter det. Hon är uppe på 44 plats nu. Som sagt, viktigt för Stina att göra ett bra lopp. Hon hade ju ett märkligt topp igår där hon gick väldigt hårt på första varvet. Och sen nu fanns det ju inga krafter alls på... Inte på andra varvet och framförallt inte på tredje. Hon tappar nästan en minut på Elvira över. Ja, man börjar se tendensen på andra varvet. Hon tappar 26 sekunder då. Men 54 åktid. Men sista tappar hon mycket. Så hoppas vi får se om hon håller i bättre idag. Gillar ju det här att åka man-man. Alltså, det är ju verkligen det hon var bra på som längdåkare också. Precis. Det var ju hennes styrka. Och ha folk omkring sig och tampas med. Det är en liten lucka nu efter Elvira Öberg. Hon har gått ifrån de övriga. Helt uppe i rygg nu på Lisa Vitozzi. Jag tror att Elvira Öberg är sugen på slå till idag. Det är klart att de alla andra är det också. Men hittills har de individuella loppen inte riktigt gått som förväntat för Elvira. Nej, jag håller med dig där. Jag tror att hon... Är riktigt sugen på att kliva upp på pallen idag. Och vi vet att på stafetten när det gäller som mest då klarar de att skjuta nollor båda de skytterna. Fyra nollor, det är mycket att kräva det, men ja, hon har skyttet i sig. Vem är först i skott? Är det Vitozzi? Nej, det är Elvira faktiskt. Två träff på Elvira. Hon har lite långsammare rytm och tyvärr är det en bom det tredje skottet för Elvira Öberg. Vitozzi skjuter fullt. Virer skjuter fullt. Det är dubbelt italienskt. Hauser och Lander skjuter fullt. Och Simon skjuter fullt. Och det är bara Elvira Öberg och de sexta framme som bommar ett skott. Tyvärr. Lin Persson nu då. Det skjuts väldigt bra överlag. Ja, titta. Folk sätter alla fem. Precis som Davidova och precis som Ida Lien. Ja. Och fullt på Lin Persson, härligt, skönt. Och då ska även Magnusson och Hanna Öberg gå igång nu. Andra var bommar, precis som Eder och Gaspari. Anna Magnusson är snabbt till första skott. Tre träff redan på Anna innan Hanna kommer igång. Fyra på Anna Magnusson. Jajamän, fullt på Anna Magnusson. Där går Lin Persson ut. Hanna Öberg där. Fyra träff och fem. Jajamän, bra skytte nu. Nu avancerar de flesta svenska tjejerna förutom Elvira Öberg som tappar ju ett antal placeringar. Bra skytte. Och dubbelt Italien. Det börjar påminna om den där säsongen 18-19 när de slog som totala världscupen. Det börjar likna det. Vi har Johanna Skottheim inne på vallen också nu så hoppas att hon kan göra en bättre serie än första ligan. Tyvärr börjar hon med bom igen när Stina Nilsson också är inne för att skjuta. Skottheim har två bom. Stina Nilsson har börjat med träff. Vi ser den fällar. Tre på Stina. Fyra träff. Sätt sista nu då också Stina. Jajamän, tio träff av Stina Nilsson i liggande skytte. Mycket bra. Mycket bra, men Skottheim var det tungt. Fem bom. Skön revansch för Hanna Öberg. Ja, verkligen. En tvåa var hon absolut inte nöjd med i första, så att det där var en snygg upphämtning. Så hoppas hon håller i ståskyttet. Och fyra svenska tjejer inom minuten från ledande Lisa Vitozzi. Det är egentligen efter de här fem i början, efter Julia Simon. Där är det en ganska stor lucka. Sen fyller det på och kommer tryckas ihop.
Återigen har vi ju Elvira Öberg snabbast på varv nummer 2. Och Hanna Öberg bara 4 sekunder efter. Skyttetiderna är ingen av svenskarna som ligger i topp däremot. Vad blir det som var snabbast? Här kommer då Vitozzi. Vira är inte riktigt kloss i rygg. Hon har med sig då Hauser och Simon och Emma Lander, kanadensiska. Stina Nilsson ut på en 37:e plats efter andra liggen och Johanna på en 49:e. Och titta här, Lin Persson har inte förmått hålla samma fart nu som Elvira Öberg som sveper runt det här fältet. De gick ut nästan samtidigt, Elvira Öberg och Lin Persson. Ja, Elvira åker otroligt fort idag. Vi har tagit in då sen skyttet 4 sekunder på ledning medan Lin Persson var 29 efter 32 nu. Har tappat lite grann då på Vitozzi. Anna Magnusson först och här kommer Hanna Öberg också. Anna Magnusson har tappat en sekund. Hanna Öberg däremot har tagit in 2. De åker bra. Absolut. Hanna Öberg framför allt. Ser Elvira Öberg kommer inte vara långt efter här. När de nu är inne i väggen igen. Vi får rapporter från Lotta om drama. Ja, Lin Persson har trillat ut i spåret. Jag har ett fall på Lin Persson ut i spåret. Det är därför hon har tappat tid. Om vi tittar på Elviras skytte från mark, då ser det ut så här. Ja, det var Elviras skytte. Ja, precis. Ett skott som gick ut bom höger. Då. Annars så var det lugnt. Det var en bra serie förutom bommen. Då. Och Hanna Öberg ville upp och jaga för hon passerade flera åkare här inne på vallen och gick ut i tät i den grupp hon ledde då när hon gick ut härifrån. Och Lin Persson har tappat ytterligare en placering nu. Det har inte varit någon jättevurpa, för hon har inte tappat sådär jättemycket. Hon var ju lite efter Elvira redan ut från vallen. Men hon har släppt Franciscan Colombo förbi sig här nu. Här kommer Hanna Öberg. Alla de här som är inom en minut nu har fortfarande chansen. Och det är många. De är 20 stycken inom en minut. Men det kommer bommas ganska mycket i stående skytte. Och det finns många snabba åkare här. Får de till 0-0 så kan även Marie Eder som ligger på 20:e plats nu ta sig upp på pallen. Marie Eder hade andra åktid igår också så att hon är i bra form. Simon uppe nu. Julia Simon. Började alltså på 16:e plats i det här loppet. Sköt ju fullt i distansen. Hade 2 bom igår, så hon är ganska fin och kvar. Simon Vitozzi, Hauser, Wierer och Lander. Och så kommer Elvira Öberg närmast därefter. Det är 5 tjejer sida vid sida nu som kommer in till det första stående skyttet. Vi vet att Wierer är snabbskytt, vi vet att Hauser ofta är säker, Simon är säker också. Vitozzi har ju ökat sin skjuthastighet jättemycket och även Lander tillhör en av de snabbare skyttarna. Så det här är 5 tjejer som inte brukar tveka på avtryckaren. Alla är snabbare skyttare än vad Elvira Öberg är normalt. Det ska sättas också. Hauser börjar med bom. Lander, titta på Emma Lander, 3 träff redan. 4 på Lander. 4 på Wierer också. Lander skjuter fullt. Vitozzi skjuter fullt. Wierer skjuter fullt. Simon skjuter fullt. Det är Hauser som skjuter bort sig här. Men övriga gör det jättebra. 4 stycken fullträffar där. 22,8 på Emma Lander. Oj, oj, oj. Elvira Öberg har 2 träff. Lin Persson är också inne. Davido har ökat skyttetempot. Har vi sett den här säsongen. 4 träff på Elvira Öberg. Kom igen nu då. Sätt denna. Ja! Ja, ja. Och Lin Persson har 2 träff. Lien skjuter bort sig. Fåk får en bom. Persson har tyvärr bommat en. Han är över inne nu. Colombo skjuter fullt. En straffrunda på Lin Persson. När Hanna Öberg och Anna Magnusson också ska ge sig an att skjuta. Tyvärr bom direkt för både Magnusson och Öberg. 2 bom på Magnusson.
tre skott avlossade av båda. Stannade på en bom för han över, det gör det. Och det nej, det blir tre bom för han och Magnusson som kommer falla rejält i listan här nu. Elvira Öberg är ut som sexa, 24,7 sekunder efter. Går då tillsammans med Davidova, sen en liten lucka ner till Colombo. Det är inte omöjligt för Elvira att hota dem där framme om hon gör en nolla i sista. Även om de skjuter fullt, så pass snabbt åker hon. Din person ut här som elva. Men vi sa att i backen där så var de 20 åkare inom en minut. Nu är de 10. Det är många som har bommat av de som var där framme. Jag tror vi kommer att få se Elvira över och åka ganska fort på det här värmen och ta in en del på dem i täten. Han Öberg lämnar där på 19:e plats, 1:23 efter nu. Vi skickar på övriga svenskor också. Stina Nilsson ska skjuta nu, Stina som ligger på 36:e plats. Vi ser den infällda grafiken. Stina som, jag vet inte, vi får inga registrerade skott på Stina. Hon har tappat ett magasin, får vi information av från Lotta. Stina har tappat ett magasin, men hon har väl ändå ytterligare ett där. Det blir inga skott på Stina. Skjuter hon på rätt matta? Var står hon? Hon står, hon... Matta 6, hon står bra där. Det kom en funktionär och gav henne. Förmodligen från svenska ledare. Är det här någonting hon kan få dra av sin tid sen, eller är det... Nej, det är självförvållat. Tyvärr för Stina. Skottheim då sköt 5 träffar. På 21,7 sekunder. Riktigt bra serie av skottheim. Och det blev 4 träffar Nilsson, men hon tappar ju mycket där. Det är ju en otroligt långsam serie såklart. Ja, nästan 1,07. Skottheim sköt snabbast av alla med sina 21,7. Din Persson hade också en snabb serie. Och här då tillsammans, femman och sexan i loppet, Davidova och Elvira Öberg. Och jämt med dem framför. Kan det vara så att Elvira hushåller lite med krafterna här nu? Eller börjar hon bli trött? Det kan säkert vara att också lite fördel att ligga med och gå i rygg och kunna spara lite krafter inför sista varvet. Johanna Skottheim gick ut på 37:e plats och Stina Nilsson på 42:a. Och Elvira Öberg alltså sexa, Linn Persson, ni ser henne här nere i bild, 11 just nu. Startar ju som trea och Hanna Öberg med 3 bom hittills så här långt på 19:e plats, hade ju startnummer 18. Vi ser Hanna i det där ledet som kommer. Lotta, vad var det som hände egentligen för Stina Nilsson? Ja, men när Stina kommer in här på mattan så saknar hon 2 magasin. Det är oklart, ledarna här vet inte om hon har trillat och blivit av med dem under resans gång eller om hon till och med kanske har glömt dem. Ja, det var hetsigt här i alla fall. Hon behöver ett magasin till, men det har de tekniska ansvariga här står redo med när hon kommer in här så. Hon behöver 2, ja, visar hon där. Har du varit med om det någon gång? Nej, inte att jag tagit för få, men däremot att man, om man har växlat för något eller så och behöver extra. Jag har inte själv, men jag vet andra som har gjort det. Glömde inte Björn färre alla magasinen då? Ja, det får han svara på sen, efteråt. Men det är tråkigt för Stina, för nu är på väg att göra en fin tävling här. Och så tappar hon ju över en halv minut på det där. Ja, nej, det är jättetråkigt och kan ju bli väldigt stressande att stå där och vänta när man vet att tiden rullar. Mm. Så att det är imponerande ändå att bara ha en bom i det skyttet. Elvira Öberg och Davidova är fortsatt där ungefär 23 sekunder efter. Här kommer Linn Persson. Linn som vid senaste mellantiden var 1:07 efter. Har tappat lite grann då på ledande Simon. Simon Vitozzi Virurlander. Frankrike 2 gånger, Italien och Kanada. Vore ju på ett sätt lite roligt om Kanada får upp en tjej på pallen här. Det var länge sedan. Ja, absolut. Ja, det var otroligt roligt. Men nu har vi still också allihopa. De här 4 första har ju 73-0. Så det är det också. Har du 74-0 förut så kanske det inte är någon stress att komma in. Men att sätta det sista skottet som 20, det har inte alla gjort. Så att, det är också
en extra stress de har. Får snabba rapporter här nu om att man har hittat Stina Nilssons magasin i snön. Att man troligen då själv förhållat på något sätt har blivit av med dem. Vi släpper det nu, för nu ska den här tävlingen avgöras på vallen. Lisa Vitozzi, Julia Simon, Dorothea Wierer, Emma Lander. Ja, skjuter någon av dem fullt så kommer Elvira Öberg och Davido att få svårt att komma i kapp. Även om det blir en nolla för dem. Vem är först i skott? Förra året var de 7 som sköt i det här läget. Nu är de 4. Simon och Lander träffar. Ännu inga bommar på gänget. Där kommer första bomman. Det kommer för Emma Lander. Övrigt inga bommar. Julia Simon ska gå ut i ledning. Det gör fransyskan Vitozzi bommar. Wierer skjuter fullt. Simon och Wierer är de som skjuter fullt. Elvira Öberg och Davidova bjuds nu in i kampen. Om framförallt då tredjeplatsen. Bra. Vitozzi och Lander går in i straffrunda. 5 träff nu Elvira Öberg. Tredje sitter. Davidova har bommat. 4 träff på Elvira Öberg. Ja! Titta! Elvira Öberg sätter alla 5. Och där är Vitozzi och Lander. Och då kommer Elvira Öberg samtidigt. De kommer gå ut på slutvarvet i princip identiskt med varandra. Hon har några meter att ta sig fram. Det där kommer hon göra här uppe på stadionområdet. Är det någon man vill ha med sig på ett slutvarv? Eller vad du brukar säga? Jag sa innan start här. Ingen vill ha Elvira jagandes efter på slutvarv. Hon är livsfarlig där. Hauser skjuter fullt och nu ska Lin Persson och Hanna Öberg också börja skjuta. Får en nolla. Det är ganska långt från Elvira Öberg till femman Colombo sen. 4 träff på Persson. 4 på Öberg. Fullt på Hanna Öberg. Och fullt på Lin Persson. Jättebra. Nu slås de också om topp 10 placeringar. Fox går ut här. Henne kan de ta på ett slutvarv. Men Elvira Öberg ut som femma mot Vitozzi som ju är i stor form och mot Emma Lander. Vad säger du om den kampen? Ja men absolut. Vitozzi åkte ju otroligt fort på sprinten också med 5:e åktid där, så att det kan vara en svår nöt, men jag tror att hon kommer att gå i kapp direkt och sen så kan hon ligga kvar och spara lite krafter i rygg på henne, så tror jag absolut att hon tar henne. Ja, jubel i fransklägret. Ska vi få en första fransk för säsongen? Ni ser att det är en lucka nu. Det var 2,9 ut från vallen. Det är lite mer nu, va? Visst är det så att Simon går snabbare. Julia Simon kan vara på väg mot karriärens 5:e seger. Det är ju lite av en smygare. Man tänker inte på henne så ofta. Men nu, som sagt, på väg mot 5:e segern. Ja, nej, och hon är ju ofta duktig på massstart och jaktstart. Så imponerande av henne. Lin Persson gick ut som 10, Hanna Öberg som 11. Nu är Anna Magnusson och Johanna Skottheim in och skjuter också. Tyvärr en bom där för Anna. Och avståndet är nu 6,2. Ja, Simon utökar mot Dorothea Wierer. 2 bom på Anna. Och 2 bom inledningsvis på Johanna Skottheim. 3. Nej. Vad händer för Johanna Skottheim? Nej, det är 5 bom på Skottheim. Skjuter hon på rätt tavla? Jag tänkte precis på det jag också. 6. Ja. Stina Nilsson in och skjuter och skjuter. Han bommar sista skottet. Stina Nilsson gör ju faktiskt en bra tävling. Det är så synd att hon ger bort den där halvminuten. Jag vet inte alls vad det är som har hänt där. Men magasinen har i alla fall hittats. Och hur ser det ut i kampen om tredjeplatsen nu? Vi ses imorgon här. Visst är det så att Elvira Öberg har gått i kapp de andra och till och med förbi nu. Ja, Elvira Öberg har gått i kapp och skapat lucka till Vitozzi och Lander. Ursäkta om vi möjligen missade det när vi tittar på skjutvallen här. Men Elvira Öberg ser ut att gå mot säsongens första pallplats. Och titta här! Titta som hon går! Kan hon till och med närma sig Dorothea Wierer? Vad har hon att trycka mig upp för väggen för sista gången? Wierer ser ganska trött ut. Men 20 sekunder till Wierer vid förra mellantiden, men här ser det mindre ut. Det är mindre. Det är 12,5 mellan Simon och Wierer nu. Julia Simon kommer att vinna. Det skiljer 20 sekunder. Hon har tagit in.
Men det är fortfarande 15. Det blir nog svårt på de andra platserna också. Gäller att hålla de där två bakom sig. Det är nu 7 sekunder ner till Vitozzi och 10 ner till Lunder. Fransklåkarna... Öberg och Persson 10-11. Ja, svårt att nå högre upp också. Det är rätt långt upp till Hauser som nia. Gäller att hålla Ina Lien och Chevalier Boucher bakom sig. Gud vad jag tror att de längtar efter det här i franska laget. För det har varit en besvikelse för franska laget hittills den här veckan. Ja, men absolut. Vi har pratat om det. Att vi, franska laget har varit väldigt långt ner och mycket längre ner än vad vi är vana att se dem. Så att, jag tror att det här är otroligt värdefullt för dem. Det blev en pallplats för Jacqueline och nu ser det också ut att bli en seger här för Julia Simon. Det var ju Simon som var tvåa båda gångerna när Elvira Öberg vann i Annecy före jul förra över vintern. Då jublade hon inför storpubliken hemma i Le Grand Bornand. Nu är det inte lika många på plats här, men hon kan jubla lika mycket. För det blir världsgruppseger nummer 5 för den 26-åriga Julia Simon. Hon skjuter 4-0 idag. Ja, otroligt imponerande. Både... Julia Simon och Dorothea Wider har 4-0 och även Caroline Colombo som har kört otroligt mycket i bukuppen med mig. Just det. Och för Wider så blir det ytterligare en pallplats. Då tar hon hem den här säsongen också. Det är många säsonger med pallplatser nu. Och titta här på tredje plats. Jajamän, vi får en svensk på pallen idag också. Och inte helt oväntat så är det Elvira Öberg som gör det. Hon startade som 12:a, hon går i mål som 3:a och detta trots en bok. Ja, det är otroligt imponerande. Det var väl lite på känn att vi väntade in det här på Elvira, men kul att se att hon får kliva upp på pallen nu. Starka lopp också av Vitozzi och Lander. Lander tangerar väl sitt personbästa där med 5:e platsen. Hon har varit 4 en gång innan. Här får vi en kram mellan Simon och Colombo. Colombo sätter ju ett rejält pers här i den här tävlingen efter 4-0 år. De går in som 6:a. Där nere har vi svensk spurtstrid om plats 10 och 11. Och visst är det Hanna Öberg som har passerat Lin Persson nu. Så är det. Då blir det en topp 10 för Hanna Öberg och Lin Persson blir 11.